Så Jag ska ordna kurvorna efter storleken på medelvärdet med minsta värdet först. Och Medelvärdet det får du där jag hittar toppen på de tre olika kurvorna. Så medelvärdet för kurva A är 4. Medelvärdet för kurva B är 5. Och medelvärdet för kurva C är 6. Så svar här. Om jag ska ordna dem i storleksordning med minsta värdet först så är det kurva A. Kurva B och sist då kurva C.